Idag, vet ni om 9 dagar ska jag ha marsvin. Och jag är så exalterad för det. Så lämna en like på den här videon. Om ni alltså gillar den. Så vi ska köpa ett nytt hus och lite sånt till dem. Det är för stort. Mitt kommer att heta Lurvis. Och min lillebror så ska man heta något annat som jag har glömt. Men det är riktigt nice. Lämna en like och subscribe snälla. Hejdå. Jag måste göra en video. Nu. Annars kanske jag får. Blablabla, ingenting, hej då.